Jag är en av dem som slavar på kung Keops pyramid. Det är vi som jobbar nere in vid foten. Och vi sliter och vi svettas för att inte tappa tid. Det är synd om dem som inte fyller kvoten. Har man en gång kommit dit blir man aldrig mera fri. Om man slutar här så slutar man i gropen. Men om kungen sägs att han är son av solen. Femton dubbla regler bakom 15 dubbla lås. Håller rikedomen hov i maktens salar. Här finns ingenting som hotar. Här finns ingenting som stör. Här är tankarna och rummen lika svala. Och om någon måste dö eller några ska ha spö, finns det andra som kan verkställa besluten. Det hörs aldrig ångestropen eller tjuten. Så det verkar som om det i varje tid och i alla sorters folk finns några som vill bygga pyramider där de själva sitter överst och har makten i sin hand, medan de som lever nedanför de lider. Om någon där uppe i det blå inte längre vill förstå, utan föraktar alla dem som ger dem mat, ska pyramiderna till sist bli deras grav.